Socialdemokraternas partiledare Stefan Löfven stannade under måndagsmorgonen till vid Stockholms centralstation, som var ett av stoppen på den socialdemokratiska valturnén. På plats presenterades stora satsningar på järnvägen. Ja, dels så vill vi förstatliga järnvägsunderhållet. Vi måste få ett samlat grepp om underhållet. Idag är det alldeles för uppsplittat, ingen som har koll, och därmed blir det också mindre förebyggande underhåll. Det är därför det sker det som sker. Sen lägger vi till 10 miljarder kronor utöver det regeringen har gjort på järnvägsunderhållet, och det för till självfallet mer resurser. Det blir mer underhåll. Tågen kommer att gå bättre i tid. Så när går då tågen i tid igen? Vad är löftet? Ja, det, jag kan inte säga någon dag. Det är självfallet inte så. Men det är klart att för man till 1 miljard mer kronor ungefär per år i resurser, det som Trafikverket säger att man behöver ha, och se till att få ett bättre samlat underhåll, så blir det bättre tågtider. 10 miljarder är ganska mycket pengar. Hur ska det här finansieras? Det finansieras med en vägslitageavgift, en avståndsberoende vägslitageavgift som så många andra länder i Europa har. Tyskarna har det, flera andra länder har det. Det ger oss ungefär 4 miljarder kronor per år. En del av det använder vi på bättre järnvägsunderhåll. Och den här vägslitageavgiften, vad kommer den kosta för en vanlig svensk som kör bil till jobbet? Det beror alldeles på hur långt man kör. Det är inte bil, utan det är tyngre trafik, lastbilstrafik. En lastbilsskatt alltså? Och det beror alldeles på hur långt man kör. Den blir avståndsberoende. Det ger oss 4 miljarder kronor per år. Den kommer att ge oss möjlighet att förstärka vägarna, tjälsäkra vägar å ena sidan, och å andra sidan också hjälpa till att investera mer i järnväg. Men en sån här föreslagen lastbilsskatt har ju fått väldigt mycket kritik av åkeriföretagen för att det kommer att kosta dem hundratals tusen kronor i år om året, som blir för tungt för dem att bära helt enkelt. Vad säger du om den kritiken? Vi ska göra samma sak som flera andra länder i Europa har gjort. Tysklands största ekonomi har infört en sån här vägslitageavgift. Den innebär att inte bara svenska företag som får betala detta, de utländska som kommer hit också får vara med och betala. Det gör de inte idag, utan idag sliter man på vägarna men betalar inget. Vi behöver dels tjälsäkra vägar, ha bättre bärighet på vägarna, men vi behöver också investera mycket mer i järnväg. Det här är en bra inkomst. Ni ska förstatliga underhållet av järnvägarna, säger ni. Vad händer om de privata företag som idag sköter underhållet? De anställda, eftersom vi totalt sett för till mer resurser. Det som händer idag är att flera av de här entreprenörerna säger upp personal, trots att vi har så mycket stort underhållsbehov. Men vi för till mer resurser sammantaget, så blir det självfallet också mer jobb. Okej, tack så mycket Stefan Löfven.